Hej! Här kommer en uppgift om förhållande, proportionalitet, som jag skulle vilja att du löser med hjälp av analogi. Den går att lösa på andra sätt, men försök att göra det med hjälp av en analogi. Här är jag ett metglas och jag har en vätska i metglaset som kommer upp till 7 cm. Alltså höjden på vätskan i det smala metglaset är 7 cm. Och när jag häller över vätskan i det bredare metglaset så blir höjden 1,8 cm. Det vill säga i det smala var det 7 cm och 1,8 i det bredare. Det vill säga din uppgift nu är att ta reda på hur högt upp i det bredare metglaset kommer den här vätskan. Och den här vätskans höjd är 13,1 cm. Så 13,1 cm är det smala, häller jag över i det här bredare. Hur högt upp kommer vätskan? Det ska du räkna ut. Lycka till!